Så här långt i en match som gäller någonting. Det är Denny Engelholm. Ja, det är Östersund som ni ser som redan i den andra minuten har gjort 1-0 på stackars RFF, om man får säga så, som har haft sina problem under den här säsongen. Tanda är det som har gjort målet i, när han kom loss där ute på Ängelholms vänsterkant och Östersunds högerkant. Ängelholm alltså, som vi ju, Olof, inte ens vet om de överlever ekonomiskt efter den här säsongen. Nej, det ska de inte göra, för att det är inte rimligt att de kan ha klarat sin elitlicens. Det vill säga den elitlicens man får senare. Men det återstår att se, det är en annan fråga. I det här läget så betyder inte detta någonting, för att Ängelholm hotas bara av kval om Öster vinner sin match hemma mot